Du kommer ju från en händelserik säsong, berätta lite. Ja, nej, men det har varit en av mina bästa säsonger hittills i karriären. Med SM-brons i STF-SM och ja, men, i bra i klubblaget också. Vilka förväntningar har du på kommande säsong? Nej, men bli ännu bättre och leda och hjälpa mitt lag om man nå ännu längre i JAS. Vilka förväntningar har du på JAS-spelet? Nej, men våra förväntningar är att komma med i innebandyfesten i år. Och sen göra allt som krävs för att komma dit. För egen del, du tränar en hel del med SSL-laget nu. Hur är det? Nej, väldigt kul. Bra, väldigt högt tempo. Nej, men bra erfarenhet att få. Nu är det snart tester. Då. Vilka förväntningar har du där? Nej, det är ju för säsong så... Men det är väl att se vad man kan förbättra och så. Men det är kul. Generellt, vilka bitar ska försöka förbättra den här säsongen? Nej, men framförallt konditionen. Det är viktigt att ha som målvakt och förbättra allting i princip. Vilka är dina styrkor? Nej, men jag är en stor och stark målvakt men ändå väldigt smidig. Så det får jag också stärka upp ännu mer. Och när ska vi förvänta oss en SSL-premiär? Ja, det får vi se när mycket ska klaffa. Man har lite tur med sig också. Så. Nej, vi får se.